Hej, jag heter Carina Ödebrink och är kandidat till riksdagen för Socialdemokraterna i höstens val. Vi socialdemokrater har tre tydliga prioriteringar. Vi ska bekämpa gängkriminalitet och segregation och förbättra integration. Vi ska ta tillbaka den demokratiska kontrollen över välfärden. Och vi ska också se till att skaffa de nya gröna jobben och ta oss an klimatutmaningarna. Tycker du som jag att vi behöver höja pensionerna? Tycker du att vi behöver satsa mer på skolan, vården och omsorgen? Och vill du ha Magdalena Andersson som statsminister efter höstens val? Rösta på Socialdemokraterna.